Hej, hallå! Vad fan har jag fått det ifrån? Spontant sagt. Hej, hallå! Det brukar inte jag säga, men nu gör jag det i bloggen. Och jag vet inte om det var en vecka sedan jag pratade in senast. Jag är dålig på det här nu. Förut var det flera inlägg per dag, men nu blir vi en gång i veckan. Det är inte bra jobbat, Anita. Jag tänkte, alltså något jag är irriterad på, det är trasiga kläder. Jag går i trasiga kläder och skitiga kläder, det bryr jag mig inte om. Men när man köper nya kläder, jag visade min Bronson t-shirt i förra klippet, men jag glömde berätta att den ser ut så här till exempel i halsringningen och neder till så här liksom. Köper jag nya kläder ska de se nya ut. Jag vill ju inte ha någonting som sett ut som de har använts i 30 år. Sen en annan grej som jag började irritera mig på sen jag fyllde 30, det är när folk kommer med, om man har fest, så kommer de med trasiga jeans. Jag hade ju trasiga jeans jämt när jag var punkare och jag tyckte det var snyggt. Men nu helt plötsligt, i och med att jag fyller 30, så tycker jag man går inte på fest med trasiga jeans. Det tar jag som att de tycker inte att det är värt att klä sig i hela kläder. Jag vet att det är helt sjukt att jag tycker så, men helt plötsligt har jag börjat tycka så. Ja, apropå klädsel. Det låter som jag skriver ner det här, men det har jag inte. Apropå klädsel så har jag idag gult linne. Som jag inte kommer ihåg vart jag... Jo, det var H&M, ja. Turkos. Sport-BH. Och så en klänning som extra smål, men den passar mig. Fastän jag har typ 46-48 i kläder. Den ser ut så här. Och så ska linnet vara lite ner så. Och jag blev, och så mina lila brallor. Så. Jag blev inspirerad faktiskt av en tjej på Facebook som heter Sandra med Z. Att jag måste ha något rosa. Så då var jag på Syrrans Myrorna och köpte någonting rosa. Japp. Ja, det jag längtar efter mest nu det är ju att prata om dagens Metro. Så jag går rakt in på det. Nu har jag gjort så här nedvikningar. Vad fan är det jag tänkte prata om nu? Jo! Du är en snubbe, en 29-åring, som var så jävla smart. Han var före detta polis. Så han stulit massa kläder från polisens förråd och lagt upp dem på Tradera. Intelligensnivå! Hur fan kan man lägga upp saker på Tradera som man snott från polisen? Jag vet ju att har man poliskläder så straffats, eller då åker man dit direkt på förberedelse för rån. Det är så det är. För det vet jag andra som har sålt och köpt poliskläder. De som har köpt de har åkt på förberedelse för rån. Så är det. Och sen säljer jag på Tradera. Ja. Sen är det om uteliggare som tydligen är helt ny för den här människan, den här fotografen som har gått förbi en trottoar där det ligger två människor på trottoaren. Vart har han levt i hela sitt liv? Alltså det är ju så det ser ut. Jag har själv bott på trottoaren. Eller legat och sovit. Så, och det här står som en stor nyhet liksom. Att åh, han såg två personer ligga på trottoaren och sova. Också en
Ja. Och då står det liksom att många av de hemlösa i Stockholm kommer från andra EU-länder. Det omfattas inte av kommunens tak över huvudgaranti. Omfattas inte av det allmänna socialförsäkringssystemen och därför särskilt utsatta. Det där tak över huvudet garantin, det har aldrig hänt mig. Första gången jag var uteliggare, då var jag 18 år och bodde på toaletter och trappuppgångar och allting. Aldrig erbjuden någon lägenhet. Andra gången jag var uteliggare så satte jag upp mig på en kö för att få ett stödboende. Alltså ett boende som så skulle betala och stå för. Jag fick vänta i flera år och sen när jag blev erbjuden i en lägenhet. Då var det bredvid en som var dömd våldtäktsman och jag ville ju inte bo bredvid honom. Såklart, eftersom jag var ute för det själv. Och då tyckte de att jag var så otacksam så jag fick inget annat erbjudande. Ja. Så kul är det. Så det är absolut inte bara de kommer från andra EU-länder det gäller. Det är faktiskt svenskar också. Men sen står det någonting. Unga från väst hjälper de syriska flyktingarna. Och det tycker jag är toppen. För det är sånt vi ska satsa på. Att hjälpa folk i deras hemländer och inte ta hit ett fåtal och sen få resten av folket lida. För om vi tar hit, om man säger 5% av dem i krigsländerna, så är det ju massvis med folk som är kvar, som lider. Vi borde hjälpa dem i deras hemländer istället. Och jag läste igår eller idag att mycket av biståndspengarna går till människor som är här i Sverige istället för att hjälpa dem på hemmaplan. Men vissa som hör när jag säger det kallar mig rasist när jag säger så. Men är det rasism att tycka att man ska hjälpa dem på hemmaplan så att de slipper lämna hemlandet och komma till ett nytt kallt land? Jag vet inte. Allting är ju rasism nu för tiden. Sen är det tv-profiler vi visar den rätta bilden. Nu vet jag inte tv-profiler. Det är en tjej. Hon heter Anna Brolin. Hon har visat på sin Instagram hur hon ser ut osminkad. Det tycker jag är jättebra. Men tv-profiler. Jag vet inte. Det är en tjej som har gjort det. Jag tycker fler ska göra det. För att unga tjejer och gamla tjejer ska se att folk ser faktiskt ut som alla andra i vardagen. Jag är ju jättesnygg när jag sminkar mig och allting. Men nu ser jag ut som jag gör. Nej, det var ett skämt. Ja, var det någon fler hundöron? Nej, det var ju mer att Tom Hanks har fått diabetes och någon som heter Kim Kardashian. Hennes föräldrar har tagit skilsmässa. Inte en aning om vem fan folk jäveln, eller tjejjäveln är. Ja, annars är det väl lite ångestladdat. Bara i köp. Jag brukar kolla på skräckfilmer, 2-3 stycken per dag, men idag var det skitdåliga program Stalkers som jag sett flera avsnitt av. Och jag avskyr när de har så dramatisk jävla musik. Alltså det förlöjligar ju programmet totalt. Om de bara hade reportage och ungefär som Uppdrag granskning, då hade jag tagit programmet på mer allvar. Men nu är det bara bum, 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 bum. Är det så det är TV3? Jag vet inte, jag har inte TV3. Och ja, det var väl allt jag skulle skälla på idag. Hej!